Yo, Snipp34 är tillbaka och idag så ska vi heala i World of Warcraft. Och jag har inte healat sen Wrath of Lich King, eller jag har inte healat som Holy Priest sen Wrath of Lich King. Så det här blir en rolig experience, and I'm gonna own it the games. Och jag älskar att säga games, för att a team säger games. Och jag vill också säga så jag får härma lite idag. Men, som sagt, jag healar som en jävla gud. Det bara, bara bra fullhealade och grejer. Jag försöker spela det bästa jag kan. Jag vet inte hur nödvändigt det är att spela en Immortal Blade eller vad fan är det. Men i alla fall, jag spelar med min priest Ardunia. Och hon... Ja, en holy priest helt enkelt, som jag håller på att levela upp till 85. Jag tycker att sitta nöta det här till på den gruppen tills jag blir trött, för att... Ja, vad ska man säga? Det är ganska sent nu. Klockan är 12:30 i Sverige. Och det är väldigt trevligt. Det är väldigt trevligt. Jag har haft så roligt med den här gruppen senaste tiden. Och så att Warlocken i den här gruppen, han pullar hela instanset. Praktiskt taget, med sitt pet. Och med jag blir inte sur eller något. Utan jag bara typ bara... seriöst, du borde ta det lite lugnt med pettet och så, men vi fick typ nästan 8 pers på oss, riktiga biffar. Och jag menar, jag kan inte klaga på tanken, han är ju amazing. Han har kanske inte så mycket HP, men asså, jag vet inte. Och du, nu får jag ta och koncentrera mig lite här, för det är ju live-kommentar, så det här händer ju direkt nu. Jag är inte när ni kollar, men det händer nu. Så att säga, jag healar första gången och jag måste säga att det är ganska sejrikt, men det är väldigt annorlunda också. Och det är så roligt, healar är så jävla kul. Det är mycket roligare att tanka tycker jag, men det är också väldigt roligt att ta mycket skada och annars visa att man är biff. Så det är biff. Så ja, jag... Alltså jag, som sagt, jag börjar med WoW igen, så det är liksom, för er som vill spela med mig, det är bara att checka in min kanal för liksom om ni vill joina eller liknande. Spela med mig liksom på min server, jag spelar på Twisting Nether och jag hoppas att aldrig kommer få den frågan igen. Jag spelar på Twisting Nether, jag spelar också på Chamber of Aspects och Terian, eller jag vet inte vad den heter, den andra servern. I alla fall var det, jag spelar inte så mycket på, men jag spelar 24-7 på Twisting Nether, så där ska ni göra er karaktär om ni verkligen vill spela med mig. Vill ni inte spela med mig? Lugnt fel, ni behöver inte börja på servern. Ni kan bara adda mig så kan vi köra en liten dungeon tillsammans. Own the games. Vi ska äga ut alla dungeons, alla programmerade bottar. Det är skills tycker jag. Det är fan med skills. Att äga PvP, visst, sure. Jag kan gå med på dem, det är några jag kör med som jag känner. Då får man så en riktig jävla grym känsla. Men för tillfället så tycker jag att PvE är det roligaste. Oj, jag råkade disabla soundet. Det blir lite fel där. Jag kör med healbot. För att jag är noob. Nej, men alltså jag tycker det är mycket lättare att heala med healbot. För jag bara tycker det. Men respektera det. Om ni nu tycker det är nöjligt, visst, håll det för er själva. Skriv gärna en kommentar att jag tycker det är kul. Eller vad som helst. Det spelar ingen roll. Det bryr jag mig inte så mycket om. Det tar jag inte illa upp på. Jag tar sällan illa upp så vidare. Jag gör typ ett montage som jag tycker är riktigt jävla bra. Men folk förstår inte det. De bara... Det är fel. Så liksom... Då blir jag bara... Ja, men kom igen för fan. Har ni dåliga kommentarer, håll det för er själva. Det är så tycker jag YouTube är, alla bara säger negativa kommentarer. Bara, helt seriöst, ni får ta och suga en kuk. Nej, men jag vill inte det. Så liksom, det är den enda kommentaren man får liksom. Ibland att man är tjockt, men det är lugnt. Det är fan lugnt. Åh, för fan vad jag... Nej. Jag tog power, den där sköldgrejen på den här pallen. Det var lagom smart. Ja, men... Vad ska man prata om mer? Alltså det finns ju... Musiken jag är igång i bakgrunden och nu är ju från Monster Cat Media. Och det är så jävla gött att ha lite Epixa i bakgrunden. Det är alltid skönt. Och liksom... all musik Monster Cat Media gör är otroligt bra. Väldigt bra kvalitet. Alltid bra musik när det kommer till dubstep, hardstyle,
trance, house samt lite drum and bass, om jag inte nämnde det. Så att det finns väldigt mycket olika genrer när det kommer till techno. Så det är ju riktigt, riktigt jävla vackert det. Så för er som vill kika in lite sådär på och höra bra musik, så tycker jag lätt att ni ska subscriba till dem liksom. Men jag försöker alltid ge andra lite bra support. Och det där är en bra musikchannel, det är den bästa enligt mig, för jag har inte sett någon annan som kan toppa det överhuvudtaget. Så liksom lätt att ni ska gå in där och liksom ge dem support. Alltså det har varit nice som jag subscribers. Alla igår liksom hjälpte mig med det. Liksom subscriba dem. Och du, nu verkar pallen gå ner i HP. Fan, nu börjar somna här. Jag fokuserar för mycket på snacket. Alltså det jag tycker är så skönt med WoW. Man kan sitta och snacka sig bara hela tiden. Utan att liksom, ja, man blir ofokuserad så vidare inte är raid och då är det seriösa saker. Som nu när det är boss, nu ska jag helst vara fokuserad. Men är jag det? Nej. För jag är så bra så jag kan inte prata och göra andra saker samtidigt. Hila man då. Jag vet inte taktik whatsoever på den här bossen, men vi gör så här. Jag ger mig själv en sån här liten sköld. Så gör vi en renew på han. Samt en Prayer of Mending. Så han kan healas lite per sekund. Och folk som behöver buff-skiten kan få den. Alltså jag älskar verkligen priest. Är de inte vackra? Och särskilt min priest, va? Kom igen, va? Hon är söt. Lilla blood, min lilla belf. Hon är kört. Och min lilla björn. Åh fy fan, vi blir rädda. Min babybjörn, kom igen, den är gösset. Jag tror man fick den 2008 när Bo fyllde typ 4 år eller något där. Skitnice pet, verkligen, jag älskar den. Nu ska vi se, det här itemet är bättre än en annan item jag har. Så ge mig down nu för fan. Så bytte jag ut den mot min epic ring. Och det är sorgligt detta att man ska behöva byta bort sina epics mot blåa saker. Ja. Men det spelar ingen roll, för fan, det är bättre åtminstone. Och det finns ju så här cool gear. Mogrimorph Gnus, den är nice, den är riktigt. Jag verkligen beundrar på, eller Blizzard, för att de la in den featuren, man kan ändra gear. Särskilt på söndag, för alla ni spelar WoW på söndag, då är det Dark Moon Fair. Fair eller whatever. I alla fall då kommer ni kunna köpa gamla PvP-delar. De är så snygga, en del alltså, så här riktiga merciless. Sådana som fanns i TBC-tiderna, ja, det ser jag fram emot. Jag ska nöta det verkligen. Så ska jag få mitt snygga gear. Och det är lugnt. Jag kommer kika här efter den här pullen bara. Så ska jag visa er hur mycket lång tid Dark Moon Fair håller ifrån någon som inte är vid datan. Eller datorn, så det är bara att kika in. Dark Moon Fair slutar nästa vecka i så fall, på lördag. Så, och det börjar imorgon. Imorgon då, ja, precis. Så, och nu slutar anniversaryn. Det var homosexuellt tycker jag. Det gillar jag inte. Jag vill ha så här mer XP. Whatever, jag har blå mätare och allt. Så jag kommer kunna levla lätt till, alltså jag ska levla tills min blå mätare tar slut liksom. Jag ska levla tills jag blir trött. Och jag hoppas det är ganska kul att lyssna på ändå. Jag snackar ju fucking non-stop, men det är för att jag har tagit droger och liksom då blir man såhär speedad. Nej, jag bara skojar med er! Don't do drugs, man. Don't do drugs. Okay? Nej, jag har bara druckit med en lite sån här Monster Ripper. Det är den här gula monstern här som smakar som typ juice. Den är så jävla god om ni inte smakat den. Den är lite speciell, den smakar typ som juice liksom. Men det är liksom ändå energidricka. Den är jävligt god, det ska ni verkligen veta. För er som inte testar den. Men mamma och pappa säger typ bara, men du, my son, don't do energy drinks. Då säger du, gå dö, jag vill ha 20 spänn, kom igen. Levlar bra, det kan vara fan som helst. Det är bara att skriva det i kommentarerna, vet du. Jag lyssnar på allt. Så det är bara, det är helt lugnt. Det kan vara vad som helst, det kan typ vara, ni kan fråga vad som helst. Eller vill när jag ska göra hur man levlar fort så bara, fråga mig bara. Jag kan det mesta om WoW, jag kan i stort sett alla quests som finns i hela WoW i huvudet. Och jag kan alla zoner utan till i huvudet. Så att om ni nu, vad som helst, fråga mig bara. Så hej då! Ha en bra dag, grabbar och tjejer. Hej då!